Jag är din pappa! Nej! Jo! Vem är du? I dig, kraften är stark, unge Morgan. Precis som i din far. Nej, det kan inte vara min farsa. De använder ju kondom som morsan. Oroväckande där att han berättade det. Möta honom du måste. Men det är för gammal. För otränad. Men jag tränar ju på stallet. Nej, lockas du kan av den mörka sidan. För farligt att träna dig nu. Men då kan ju du träna mig. Det är för gammal. Schyssta då. Ja. Sinnet lugn du måste ha för att kraften behärska. Lyft nu stenen där. Fan också! Så mycket ilska. Jag skiter i det här nu. Jag är färdig tränad. Nu ska jag gå och göra skriva i lasvärdet. Nu ska jag göra sushi av den här jävla Darth Benga nu. Nationsrådet! Jag kommer aldrig ansluta mig till den mörka sidan. Någon menar, måste du dö? Pappa, pappa! Jag vet att det fortfarande finns något gott i dig! Pappa! Pappa!
Du hade rätt om mig. Det fanns godhet kvar. Nej! Pappa! Nej!